Ring, klocka. Ring i bistra nyårsnatten. Mot rymdens norrskens sky och markens snö. Det gamla året lägger sig att dö. Ring, själaringning över land och vatten. Ring in det nya och ring ut det gamla i årets första skälvande minut. Ring lögnens makt från våra gränser ut och ring in sanningens till oss som famla. Ring våra tankar ut ur sorgens häkten och ring huggsvalelse till sargad barm. Ring hatet ute mellan rik och arm. Och ring försoning in till jordens släkten. Ring ut bekymren, sorgerna och nöden. Och ring den frusna tiden åter varm. Ring ut till tystnad diktens gatularm. Men ring till sångarhjärtan skapar glöden. Ring ut den stolthet som blott räknar anor. Förtalets lömskhet, avundens försåt. Ring in det rätta på triumfens stråt. Och ring till seger mänsklighetens fanor. Ring. Ring och seklets krankhet vike. Det dagas släktet fram i styrka går. Ring ut de tusen krigens år. Ring in den tusenåra fred.